Gipstaket är helt Det var ingen lucka då? Du har fått stopp på läckan eller? Jag har stängt av varvat. Ja. Det är det jag har gjort när man kan vara. Vi skulle behöva... Jag kollar. Den där lär ju vara splittad på ett till ställe. Den lär ju vara splittad här någonstans ju. Frågan är om vi ska... Jag vill bara klicka den också. Se, nu kommer den i alla fall. Hej då. Så borde det inte ha blivit så här eller? Det borde ha gått typ till en spill. Det hade varit här. Det hade varit här. Har du inspektionskamera eller någonting? Det var ingenting. Nej, ingenting. Nej. Skylten har en sin bil. Okej, ja men det är den jag har ju. Den har... Sitter det två rackar på andra sidan också? Jag gör så här. Jag går och släpper på vattnet. Ja. Så ringer jag dig när jag är där nere. Yes. Gör det. Ja, ja okej, du kan stänga av. Den här kopplingen här. Jag tryck upp från muttern här gjorde det. Ja. Hej. Den här muttern, det trycker upp vatten från den här muttern här upp. Trycker vattnet upp så här. Sprutar alltså? Ja, det sprutar inte men det droppar inte. Det är ett bra tryck så bara rann det rakt upp där. Okej. Ja, de står bra när de står. Då gör vi så här. Jag har ju faktiskt en skarvkoppling i bilen så då kan vi få upp den idag. Men då är frågan. Jag vill inte ens att vi ska vara där och klippa sina filmer. Var där den där eller? Här, vi har kollat. Jaha. Vad sa du?
hålla här eller? Ja, håll där. Där har du fått bra grepp. Kommer du åt?